Ska jag göra vårt vanliga intro där jag säger så här: hej och zoomar in? Och så säger han också hej. Ska jag stå långt bort då? Nej, nej, alltså det går bra. Hej. Han kollar bort. Titta inte bort nu. Okej, kör du? Mm-hmm. Hejsan. Och det var bra, det var bra. Bra. Okej, hur ska vi börja videon då? Alltså, ska vi visa ute och inne? Ja. Fast om man visar ute är det väl inte house tour. Okej, vi ska snart gå in och visa vårt hus. Men först så kan vi visa lite ute eftersom vi ändå är ute och ja. Okej, här är vår stora tomt. Väldigt fint. Och här har vi en pool. Fast nu är det vinter så vi kan inte bada där. Om vi inte vill. Det är kallt ute. Jag kommer bli sjuk nu så att vi får nästan ta och gå in. Det är inget mer att visa ute. Förutom att vi har en pool och en fet katt. Du kan säga vad det här är för någonting. Det här är en hall. Så, varför filmar du mig? Jag har ingen hall. Det här är vår hall. Det här är vår vackra hall. Och lite papper. Ja, papper och en hall. Vi går vidare in i vardagsrummet. Här har vi två doser, vi har kuddar, vi har en tv. Här finns en choklad ifall... Oh, vänta, det finns en kvar. Om ni inte visste det så har jag en talang att spela piano. Jag har gått i piano i typ 4 år ungefär. Så att jag kan... Och där ser ni att han behöver ha bokstäver. Nej, så att han ser vad det är. Jag behöver inte det. Vi kan börja med att spela lite. Säg bara något, jag kan typ allting. Kör Titanic, My Heart Will Go On. Här är ett uterum. Nej, det är vårt kattrum. Kattrum? Det är ja, men de bor här på nätterna. Och det är iskallt här. Jag har gjort videos här tidigare, om ni kommer ihåg att jag har suttit här. Det var här Rosa El Chili. Ja, just det. Men det var skitlänge sedan. Men ja, jag har gjort några videos här. Men det är för kallt på vintern så vi skiter i det. Vi går tillbaka in. Det här huset kostar ungefär, med tomt och allting, typ 7 miljoner. Och om ni tycker att det är clickbait. Vanliga hus idag kostar ju flera miljoner. Så att det här är liksom inte... Jag lovar att ert hus kostar flera miljoner också liksom. Mitt emot hallen här så har vi ett litet minirum. Vad gör man här inne? Men vi har typ så här, ja, man ser ändå dammsugare ingenting. Och liksom den här som... grejen från brasan. Vi har en dammsugare där inne och här är en toalett och ljudet här inne kan inte bli sämre alltså. Okej, här har vi en dusch och ett badkar. Och här inne hänger kläder. Hej då. Och det här är vårt kök. Ja, exakt. Nu är vi i köket där. Voice crack. Och här är vi till badkar. Jag menar kyl. Stäng. Nej, men jag vill äta. Och här har vi vår frys. Jag känner mig utfryst. Sen här inne har vi en tvättstuga. Men vi kommer dit. Förmodligen så hänger en massa tvätt här inne. Nej, och så finns det ju en dörr här. Då kommer man till vår utesida. Vår, vad heter det? Här är vår baksida. Baksida, och ja. Det är ett växthuseffekt. Och om ni undrar vad det där är, så är det balar, för vi har en laggård. Ska vi gå ut i garaget? Aha. Uh-huh. Först så kan vi kolla på mina kalsonger som hänger här. Här är vårt stökiga garage. Ja, och här är min moppe som jag inte kört på typ 3 månader. Men jag längtar tills jag kan göra det. Där är lite fågelbajs. Och där, men skitsamma. Men vi ska sälja den här moppen för att vi ska köpa en ny. För att jag ska också, alltså, fatta vad nice. Ta moppekort. Och bara köra här. Jag tror inte ens den kommer komma igång när jag ska starta den. För att den är så trasig för jag har t***at den. Eller man kanske inte får säga sånt. Här har vi en tärningsmaskin. En roddmaskin. Vad är det här? Det här vet jag inte vad det är. Jag energikontroll. Jag tror det här är värme och sånt. Här har vi frys. Oh, vi har glas. Oh, ska vi ta? Du har karlsasang där. Här inne har jag tänkt att ha en studio. Det är som ett litet minirum. Fast du kanske borde alltså, så här, ta bort de här grejerna och så. Ja, flytta in säng, dator, skrivbord. Alltså, det vore asnice att ha det, men jag kanske fixar det någon gång, vi får se. Klockan är 13.43, så vi ska åka snart. Vart då? Vill jag ha den? Ska vi? Ja. Alltså, julmust är så äckligt. Ja, julmust är inte gott. Tycker ni julmust är gott? Kommentera. Rösta här uppe i hörnet ifall ni tycker om julmust. Jag tycker det är skitäckligt. Vi det här är ju julmust, ska jag dricka det bara därför? Nej, det ska du inte. Drama. Nu ska jag dricka julmust. Usch, vad äckligt det är alltså. Den där smaken. Den där var så äcklig. Men drick inte mer nu. Jag kommer aldrig mer dricka det där.
Okej, jag vet inte om ni minns det, men vi var typ här nere förut i början att spela in. Men här är vår balkong. Hej fågel! Det här är en fågel! Okej, här har vi då PlayStation 4. Vi har en soffa, vi har vänd om. Så här är projektorgrej. Ja, så här bioskärm. Massa högtalare där. Och där. Så jag kan spela lite Fortnite. Ja, nu satte jag på lite tv-spel, men vi ska visa mer. Okej, här har vi en toalett som ni kanske kan se här. Finns ingenting att visa här. Men ja, här är lite utsikt. Och det är här på sidan av vår poolen. Ja, precis. Här nere så är poolen. Ja, det är nice. Vi går ut härifrån för ljudet är så dåligt. Jag får panik. Ja, och här är... Ja, här brukar jag ofta sitta och redigera lite. Jag har en iMac där och en MacBook Air här. Jag har faktiskt fixat thumbnailen till den här videon innan vi spelar in den här videon. Och den ser ut så här. Eller ja, ni har ju redan... ser ni. Ja, exakt. Ni har ju redan sett den. Men den blev sjukt bra. Kolla det här alltså. Det där är kvalitetsthumbnail alltså. Ja, men det är ganska så nice. Den här MacBooken är väldigt ny. Den köpte jag typ häromdagen. Eller för en vecka sedan. Så att... Här är då mamma och pappas sovrum. Vart ska vi gå då? Inte till mitt rum. Här inne är... De får inte se mitt rum. Här inne är kameramannen för idag. hennes rum. Och det vill inte hon visa för det är så stökigt. Frisco! Nej men, tjock. Sen. Vad gör du här, feta katt? Alltså det finns ett golv och så finns det en säng. Han ligger sig på golvet. Vänta, han har någonting i näsan. Och nu kommer vi till det bästa rummet av dem alla. Så där brukar det se ut. Men om jag sätter på ljuset så blir det sådär. Och det är lite bättre. Och det är faktiskt den här lampan. Den lyser upp riktigt bra här. Men han ska köpa två studiolampor. Och jag har en tv där. Ja, som jag aldrig använder. Så att är det någon som vill köpa den så köp den för typ 2000. Jag vill. Kontakta mig på Instagram igen då. Vänta, oh, det här måste jag faktiskt visa. Den här micken har jag aldrig använt. Jag har använt den 2 gånger. Och jag behöver verkligen inte den. Så är det någon som vill ha en VideoMic Go från Röde för 500 spänn. Det kostar 700 eller 800. Jag kommer inte riktigt ihåg. Ny. Och jag har använt den 2 gånger. Så sparar ni 200-300. Det är bra. Och ni får den av mig. Så att är ni intresserade, kontakta mig på Instagram DM. Så kan ni köpa micken. För jag behöver inte den. Jag behövde den till systemkameran. Men sen bytte jag till den här lilla kameran. Och det här är en råtta. Jag menar en mus. Som lyser. Och ja, det är nice. Och här har vi en cool spegel. Och här har vi lite kläder. Den här har jag haft väldigt många gånger i mina videos. Pepsi-tröja. Vart är min favorittröja då? Där. Där. Fila tröjan. Och den här också är ganska cool. Nu håller jag på att göra en sån där hal eller vad det heter. Vad kan man visa mer då? Det beror på vad du vill visa. Filma den vackra utsikten. Okej, så det här är typ den fula utsikten från mitt fönster. Jag har den finaste utsikten. Ja, men jag kan ju zooma väldigt bra så det är ju fett nice. Tänk om det är någon som skulle sitta där inne, då skulle vi se den. Tänk om det skulle komma fram ett ansikte nu. Fy vad läskigt. Ja, det är tur att det inte gör det. För då hade jag absolut skitit ner mig. Här är min utsikt. Ja. Över baksidan, sen bara och vägen och andra sidan. Är videon klar nu? Vad gör du? Jaha. Nej, jag satt bara och väntade på dig. Här är vi en fåtölj. Vi går tillbaka in i mitt rum för att det är bäst. Här är jag en liten låda. Eller stol typ. I lådan är det massa pengar. Hur kan du ha så mycket pengar? Det var inte mycket. Jag har 33 kronor på mitt konto. Ska jag kanske byta keps? Ska jag ha den åt det här hållet då? Är det här snyggt? Absolut. Ja, vad bra då. Jag tar tillbaka den här blå. I videon som jag lägger ut om en timme, där fick ni rösta för vilken keps ni tyckte var snyggast av de här. För att videon innan den som kommer ut idag, så sa alla att den här blå kepsen var ful. Så jag fick, ja, det var lite sorgligt. Ja, så att jag vet inte än vilken keps ni tyckte var snyggast, för den videon kommer ut idag. Lite komplicerat, men ja, så är det. Och här har vi en Chelsea-keps. Och här har vi en så här tyngdsak. Fast det är bara 4 kilo. Ja, jag vet. Det här är inga problem för mig. Vad ska vi mer visa? Här är min telefon. Det här är Jeppes mobiltelefon. En sprucken iPhone 4. Ja, just. Som har skrivit så här på. Nord. Åh, det var... Jag saknar den. Jag vill att den ska leva igen. Så jag kan kolla alla videos på den. Varför lever du inte på den då? Hur gör man det då? Ja, förmodligen laddar den. Har vi någon iPhone 4 laddare kvar? För jag har ju 2 iPhone 4 som är på livet. Det funkar inte. Det är helt sprucken åt rasig. Om det är någon som bryr sig så har vi ett litet USB här. Från Biltema. Från Biltema. Ja, är vi klar med visar 7 miljoner kronor hus tår sak. Nu ska jag sätta på Gabriels liv för er. Välkommen till min kanal. Välkommen till min kanal.
Välkommen till Gabriels liv. Visst var den bra. Och nu så ska jag spela lite Fortnite. Så att ja. Fast jag suger på att köra Fortnite. Seriöst alltså. Är ni bra på att köra Fortnite? Kommentera där. För jag suger och jag behöver hjälp. Så att om det är någon som vill spela med mig så skriv det. Ja, är det något mer vi ska säga? Vänta, sa vi intro hur mycket likes vi ska nå? Okej, så det här var första gången som vi glömde säga hur många likes vi ska nå i introt. Så om ni inte har lämnat en like på den här videon så gör den nu så vi når, alltså i alla fall 2000. Det är alltid nice med 2000. Men jag ska spela lite Fortnite nu så att, ja. Okej, men vi tar och avslutar videon här. Glöm inte bort att prenumerera om ni är nya. Lajka den här videon och dela kanalen med en kompis som vi når 25 000. Det vore nice. Men ni får oss bra så hörs vi i nästa video. Adda den här snappen.